Jag kan resa upp. Resa upp så jävla duktigt. Jag som synskadad har lättare att kunna då röra mig i samhället eller i miljöer, olika miljöer. Och då är ju ledarhunden Walter en fantastisk hjälp. Han hjälper mig så att jag inte snubblar och trillar på saker och ting som finns, cyklar eller trottoarkanter eller hitta en dörr kanske eller något liknande som jag har svårt att finna. Walter och Anders är ett nytt team och de har bara känt varandra i 10 dagar. Anders Månsson tilldelades en ledarhund av Synskadades Riksförbund och de har nyligen gått en kurs i Stockholm som nu fortsätter på hemmaplanen där Anders ska hjälpa till att orientera Walter så att han hittar i sin nya hemmiljö. Så det är helt nytt allting. Mycket, mycket rutiner som vi måste lära oss och som är inte på plats alls ännu. Hur har det gått tycker du med träningen här? Det har gått jättebra. Det är som sagt, vi är på dag 10 bara och Walter och Anders har redan lärt sig sina rutter och jag drar mig längre och längre bakåt faktiskt och börjar släppa dem lite. Så jag finns bara i bakgrunden nu och tittar så allting går rätt till och rätta till om det blir fel. Då. Det är ett jätteduktigt ekipage. Walter och jag, vi ska bli ett team och det tar tid att bygga det teamet. Ju. Så att ett år. Då fungerar vi mycket bättre än vi gör idag. Ju. Hur känns det hittills då med kontakten med Walter? Mycket bra. Jag tycker bara på de sista dagarna har det liksom visat sig ännu mer kontakt oss emellan. Vad betyder det här för ditt liv här då, att du har hans hjälp? Det höjer kvaliteten avsevärt. Ju. Vi håller på att öva in olika sträckor nu att gå och då kan jag röra mig mycket lättare och komma ut mer ju. För mer motion.